Ja, klockan är då 23.49. En fredagkväll, jag står där och ska koka havregrynsgröt. Kul kille, 24 bass, koka havregrynsgröt. En fredagkväll. Det är jävligt kul. Så att, sjukt trött alltså. Hej, hej, gröt! Nej, men allvarligt talat, jag är sjukt trött och flyttat hela dagen och grejat och så va. Lite kul att jag filmar just gröten när jag pratar. Det kan bero på att jag, man ser inte så stor skillnad på mig och gröten faktiskt. För att det är sak samma. Så att ja, så här ser jag ut egentligen. Lite rund och jävligt fyllig kan man säga. Uppsvälld liksom. Så att ja, det är mig i tröttskal. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag har faktiskt inte mer att säga så jag avbryter här nu. Men ja. Gröt is the shit. Bees, man.